Pepsi. No, Jamie's here. Pepsi. Allebei zijn we in Vlaams en dan kan ik Nej, men så fin flicka. Nej. Vad är pappa? Vad är pappa? Vad är det som är kliar nu då? Ha? Vad är Dennis? Ska du gå ut? Ska du gå ut? Vill du gå ut? Nej. Verkligen? Vill du gå ut? Vad är pappa? Vad är pappa? Vad är pappa? Vad är pappa? check. Och sen står vi och räknar.